bra grepp krävs skidor och vallning som minimerar kraften för fäste men ändå har bra glid. Sofie har för högt värde på grepp och ödslar kraft upp och ned. Sofie åker med bra balans mellan grepp och framföring av skidan. Vill man åka härlig diagonal i tuff terräng så är det bättre att ha en för mjuk än en för hård skida.